Hej och välkomna till NHL Legacy Edition! I förra omgången så vann jag med 5-1 på hemmaplan. Och det står alltså 3-1 i matchserien och idag har vi hemmaplan igen. Och vinner vi den här matchen, då är vi i final hörni. Så vi ska satsa på vinst idag, det gör vi varje dag i och för sig. Men idag är det lite extra viktigt egentligen, för det vore ju skönt att komma till final liksom, ha det klart redan nu. Men vi kör helt enkelt. 4 tittare just nu, det kommer nog in fler. Är Botte fortfarande skadad? Han är skadad 4 dagar till, okej. Campoli kan spela. Okej, okay. Då så. Då ska vi se. Yes. Vänta, vad var det för... Vad var det för... Vad är det här för linor egentligen? Just det, jag fick ju byta det här lite, just det. Ja. Då kör vi, tagga final, yay, skriver Max. Ja, inte än då, men nästa gång kanske, om vi vinner nu. Då är det final. Nu är det lite avgörande här, ja, för oss i alla fall. Vi kan ju verkligen trycka dit om nu är det bro. Och det ska vi göra också, så det är bara att köra på helt enkelt. Jag ska bara sänka tv-ljudet lite. Sådär någonting. Ja, men då kör vi. 5-1 förra gången. Vi ska se. Satsa på 7-1 denna gången. Nej, vi får se. Eftersom att det kan bli slut här nu så efter den här matchen så tänker jag visa den här cutscenen. För nu är det lite extra, en extra viktig match egentligen. Vi ska se här. Nationalsången och så här, ja. Hudacek i motståndarlaget. Vi ska se om vi kan få hål på honom den här gången. Det tror jag vi kan faktiskt. Igår så tittade jag på Idol och jag blev besviken när Dow åkte ut. Ville verkligen att hon skulle gå till final, skriver Max. Okej. Det var ju synd. Men ja, här har vi honom. Pettersson Wenzel. 87% träningsprocent. Det är ju inte jättebra, men ja, vi har löst sig hittills. Ja, vi kör väl helt enkelt. Christensen tekar nu då. Och han förlorar den tekningen, men det får vi ta helt enkelt. Okej, nu kan det bli friläge direkt här för Christensen. Kan det bli en fin start kanske? Och nu ska vi se, Sund skjuter! Det var en bra start. Nu ska vi se, O'Byrne. Berglund skjuter, den studsar och far. Vad är den? Den är fast där, okej, gött. Ja, vilket lag gillar du mest under Elias Persson? Jag gillar HV71 mest. Det är därför jag spelar som dem just nu. Så ja, så är det. Men det var en fin plockträdning där, men han tappade den ändå, så det blev lite farligt ändå. Nu ska vi se, Brithén tekar nu. Ska vi se om han kan vinna den. Det gör han inte. Oj, vi kan få tillbaka den då kanske. Yes, Almqvist har den här. Nu ska vi se, Persson. Skit, vad är det för pass? Väldigt dålig pass. Okej, Brithén. Tjuff, oj, vad händer? Tiden blir nu upp till Brithén igen. Nej, det ville sig inte riktigt. Oj, vilken tackling. Det är utvisning. Aj, den var lite onödig. Fem tittare just nu. 4 nu. Ja. Gå upp och ner lite. Men då fick de ett powerplay nu i Örebro. Det var ju inte vad vi behövde egentligen. Men... vi får väl ta det helt enkelt. Jag menar, inte så mycket att göra åt nu. Bengtsson tekar nu i alla fall. Han brukar vinna teckningar, känns det som. Och det gör han idag med. Nu ska vi se. Upp här till Melin. Nu ska vi se, nu kanske vi kan göra ett litet anfall i boxplay. Han är ju Bengtsson. Och en rejäl tackling. Ja, den var lite jobbig där. Nu ska vi se här. Ska vi se om vi kan lägga in en tackling kanske. Det kunde vi inte. Okej, bra. Och Burn har den. Nu ska vi se. Yes, upp här till Bengtsson. Vilket lag skulle du spela om HV71 förlora? Alltså jag kan bara spela som HV71 här, så inget skulle jag vilja säga. Men om du undrar vilket lag jag gillar, alltså typ så här, efter HV71, då är det nog Rögle skulle jag säga. Ja, det är det ändå, det tror jag. Boom, oj, vilken tackling. Gött. Fint läge där, men det gick inte för dem. Aj, nu får de behålla pucken här i anfallszon. Det är inte bra. Han tar den bra. Gött.
Kan vi rensa ut nu? Kanske nej, det kunde vi inte. Okej, lugnt. Persson. Upp där kanske till Melin. Nu ska vi se här om vi kan hitta på något. Till Christensen. Nära. Okej, Britén här nu då. Upp här till Christensen. Tillbaks till Melina. Det är offside. Ja, men hyfsat bra starten då tycker jag. Men vi är nära att göra mål. De är också nära på att göra mål i sig. Men vi har en bra målvakt. Så det har varit lugnt hittills. Men vi får se. Stenlund teker nu i alla fall. Kom igen. Han förlorar den. Ja. Då ska vi se här. Yes, nu kommer Örebro. Kan vi stoppa dem i frågan? Det hoppas jag. Bra där, bra Sandberg. Nu ska vi se upp Stenlund. Har med sig någon på den där kanten kanske. Det hade han line in där. Nej, det blir fel. Ja, alltså det är inget. Vi får inget riktigt flow liksom. Vi skulle behöva göra ett mål nu. Vi har inte gjort det liksom. Så det är lite jobbigt. Men det kanske kommer senare. Oh shit. Den var nära. Den var riktigt nära. Okej. Upp här till Line. Nu ska vi se. Nu kan du gå undan. Oj, nu blir det friläge här nästan. En mot en. Line skjuter. Den täcktes där eller så här. Den styrdes bort. Okej. Nu kommer de igen. Skjuter. Bra räddning. Upp till Campoli. Upp här Britén. Här är vi Tenby. Håller med sig Öner upp på den här kanten. Där har vi Britén. Tenby skjuter. Oj. Ja, det var en bra chans. Bra där av Britén. Nu ska vi se. Behåller den i anfallszon. Yes, han vinner den också. Ge till Örner ut. Så skjuter i mål. Så, snyggt. Riktigt snyggt. Rögle förlorade senaste matchen. På. Va? Nu vet jag inte riktigt vad du menar. Men jag antar att du menar i riktiga SHL då. Men jag tror att Rögle vann senaste matchen. Jag vet inte. De vann ju mot Malmö vet jag i alla fall på övertid. Men ja, snyggt skott skriver Max. Ja, men tackar. Det var ett snyggt mål faktiskt, det var det. Och ni kanske undrar varför det inte kom någon video i torsdags. Det var för att jag har varit lite sjuk typ. Det kanske ni hör också. Oj, bra chans där. Jag har varit lite sjuk och jag orkar helt enkelt inte spela in en video den dagen. Och rösten höll knappt för det heller, så ja, jag sket i det helt enkelt. Men vi ska se det. Jag tror inte det kommer någon SNES-video idag heller. Men det kanske kommer en Link's Awakening. Vi får se. Men nu ska vi se. Berglund. Den passningen var inte helt perfekt. Bengtsson. Nej, det är offside skit. Ja, men vi får se helt enkelt. Om jag orkar sen så jag kommer nog göra det hörni. Vi får se. Link's Awakening lär komma ut idag. Vi får se. Det får bli som det blir, men nu ska vi se. Christensen tekar, vinner också. Upp här till Oskarsund. Tillbaka till Christensen. Här har vi Albrand som skjuter. Det var ett fint skott, Albrand. Det har han. Nu ska vi se. Det är lugnt, man behöver ha lite vilodagar, skriver Max. Ja, men det behöver man. Ja, det är inte helt lätt att köra daily alltså på YouTube, men ja, jag har ändå kört ett tag så jag är ganska van vid det. Det har ju nästan det är ju rutin liksom, men ja, det är inte helt lätt. Yes, vi vinner tekningen. Persson skjuter inte alls. Han blir avbruten. Så kan det gå. Okej, nu kommer Örebro istället på kontering. Aj. Bra Persson. Han är stabil Persson. Okej. Nu känner jag mig lite hotad. Vad farligt. Det där kunde blivit mål. Nej. Nu håller vi dem på utsidan. Kom igen. Aj, nej. Stolpskott. Oj. Det var farligt. Upp här till Albrand nu. Nu ska vi se. Nu kanske vi kan. Aj. Nej. Det blev slut på perioden där. Ja. Ja, men bra period då. Vi är ut 1-0 tror jag. Jag är ändå hyfsat nöjd. Jag menar, vi hade kunnat göra lite mer mål. Men det får väl komma i andra perioden helt enkelt. Kan inte få för många mål liksom direkt. Men yes. Då ska vi se. Då är det dags igen. Christensen tekar. Kan han vinna tekningen? Det tror jag säkert att han kan. Det gjorde han också. Nu ska vi se. Jag är uppe här till Oskarsund då. Ska se om vi kan ta en liten tur runt här. Oj, skit. Vi vinner den igen. Okej, tillbaka här kanske. Berglund. Här har vi O'Byrne med sitt fina skott. Ska han få använda det också? Det gör han också. Skjuter på täckande spelare.
Oj, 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 nu kommer Örebro istället. Det är ganska lugnt. Okej, bra. Bra att de passar fel här. Nu ska vi se upp till Albrandt. Vi har med oss Kristensen här. Tillbaka till Albrandt som skjuter och till Kristensen. Oj, ja, det var nära. Det var bra där av Sund. Nu ska vi se, kom igen. Nej, han är offside. Nu ska vi se. Rögle ligger på sjätte plats på listan medan Malmö Redhawks ligger på nionde platsen i verkligheten. Ja, men så är det nog. Kom igen, nu kör vi. Aj. Missar den där. Det gör han inte så jättemycket för sig. Bara de inte gör mål nu, det vore lite tråkigt. Kom igen då, boom. Nej, vi missar honom. Önerud vinner pucken. Aj, det är utvisning också, gött. Det var bra. Nu ska vi se, Önerud åker runt med pucken. Ge till Almqvist. Ska se om vi kan hitta någon pass in här kanske. Önerud till Tedemy som skjuter i mål. Oj, vad snyggt. Vad snyggt. Vi åker runt och runt och runt. Hittar Tedemy så pang går den in. Ja, det är fint. Det är riktigt fint. Tionde målet för slutspelet för Tedemy. Det är bra. Ja, det är ett fint mål. Jag tror den går mellan benen faktiskt. Vi ska se. Jag tror den gör det. Ja, det gör den. Eller? Jag är inte helt säker, men den går in i alla fall. Easy, skriver Max. Ja, men det är hyfsat easy det här faktiskt, måste jag ändå säga. Vi ska se, Örebro kommer säkert komma tillbaka, så tror jag, men det gäller att vi kan stå emot då. För de kommer kämpa för sin överlevnad. Kom igen, förlorar de så är de ute nu. Så de kommer ju kämpa, helt klart. Shit. Okej. Alltså det är farligt ändå. De är inte dåliga Örebro. Det är bara att vi är väldigt bra skulle jag vilja säga. Nu ska vi se. Upp här till Bengtsson. Ska se om vi kan hitta en pass här kanske. Nej, det blev ingen fin pass här alls. Var det skönt att ha studiedag på fredag. Jag hade inte det så... Det var nära. Så det kan jag inte säga något om. Shit. Hallå eller? Tackla målvakten eller? Okej. Så kan det gå. Men yes. Nu ska vi se. Kristensen tekar igen. Kan han vinna den här? Yes, det gör han också. Gött. Ska se om vi kan få upp en pass här till Albrandt. Yes, det gick. Och så in här till Oskarsund. Nej, den gick inte så fint där. Oj, vilken tackling. Oskarsund vinner pucken här i alla fall. Nu ska vi se. Åker runt. Hittar Albrandt. Nej, det gör han inte alls. Boom. Oj, fint. Nu ska vi se Kristensen. Upp här till Albrandt. Nu ska vi se om vi kan lura dem lite. Aj, skit. Gick lite sig sådär. Vi vinner den igen. Nej, det gör vi inte alls. Jo, det gör vi visst. Oskarsund. Aj. Utvisning också. Aj. Det var inte bra. Nu har de chansen att göra mål här på oss, känner jag. Men det ska vi stoppa. Oj, vilken tripping. Var det tripping? Nej, det var det inte. Okej. Det kändes... Det kändes som att det kunde vara utvisning där, men ja. Nu ska vi se, vilken serie kom efter den under Switch Gamer? Jag vet inte riktigt om jag ska vara ärlig, men ja. Jag tror inte det kommer någon serie direkt efter den, liksom, utan det kommer nog vara mer att... någon annan serie som redan pågår just nu kommer ta denna seriens plats, eller vad man säger. Så kommer det nog vara. Hej, skriver Linen Gaming. Hallå. Har du ett Nintendo Switch eller Elias? Ja, men det har jag. Jag har kört lite Switch game på kanalen. Så ja, jag har ett Nintendo Switch. Nu ska vi se Melin här. I boxplay då alltså. Vi sätter ändå press på dem på något vis. Oj, nej. Det där var inte bra. Okej, nu ska vi se här. Fin räddning. Otroligt fin räddning. Nu ska vi se Almqvist då. Upp här till Melin. Ska vi se här kanske. Nej, det var ingen där. Det gör inte mycket. De har inte varit så bra i powerplay än, Örebro, men vi ska se om det kanske är vi som gör mål istället. Nu ska vi se, Tedemby, hittas in här kanske, nej det gör han inte alls, han får en redig tryckare. Nu ska vi se, kom igen, nej, Tedemby skjuter precis utanför. Det var när han fick göra sitt andra mål där för matchen. Nu ska vi se, Tedemby hittar Kristensen som skjuter, ja då har vi... powerplay igen då alltså. Nej, det är nog inte igen. Det är nog första gången förresten. Eller vi fick ett powerplay typ en gång, men så gjorde vi mål på det. Eller innan vi fick powerplay liksom. Så det var väl typ ett powerplay. Skulle du vilja se Super Smash Bros Ultimate på Nintendo Switch?
Ja, spelen, jaha. Alltså jag har ju det, så jag spelar ibland, men du menar på kranen då, antar jag, men ja, det hade jag väl kunnat göra. Varför inte? Det är väldigt kul. Eller alltså, jag har redan kört en gång, men alltså ja, jag har nog inte kört eller liksom story mode igen. Men jag hade kunnat köra lite online eller så här på livestreams kanske. Men nu ska vi se. Oj, Campoli skjuter. Oj, nu ska vi se här. Berglund. Campoli igen. Testa skott där kanske. Oj, ja, det styrs ut. Bra tackling av Melin där. Oj, nej. Skit också. Nu ska vi se. En minut kvar powerplayet. Det finns fortfarande tid. Vi är offside. Hopp. Alltså, jag är inte helt nöjd med powerplay-spelet. Alltså. Det funkar inte riktigt. Vi måste sätta lite tryck liksom. Och det gör vi inte så ofta, så det gäller att vi gör det nu i detta powerplay. Kom igen nu. 45 sekunder kvar. Upp här till Christensen. Tedenby får skottläge, skjuter och i mål! Så, den går in. Han har gjort mål 2 gånger nu för denna matchen, Tedenby. Och nu står det alltså 3-0 till oss. Och ja, det börjar se ut som att det blir finalspel nästa lördag alltså. Jag ska vara helt ärlig och säga det. Ja, det är ett snyggt mål. Snyggt skriver Linen Gaming. Ja, man tackar. Det är snyggt. Det är det faktiskt. Men ja, trevligt. De står alltså 3-0. Och det är 2 minuter kvar av andra perioden. Sen är det dags för tredje då. Och ja, det känns som att vi har det här alltså. Det känns verkligen som det. Men det gäller ju att fortsätta spela nu. Det går inte slappna av nu. För då kommer de göra mål, Örebro. Okej, gött. Upp här kanske, nej. Antilla för bucken, han är stor och stark. Jo, de skjuter skott. Nej, okej. De är farliga, alltså det är de. Men vi är farligare liksom, skulle jag vilja säga, nu ska vi se. Upp här till Albrand som skjuter. Och där är det avblåst. Ja, vilken tur du har, skriver Max. Ja, men lite så, jag har haft lite tur den här matchen också. Men samtidigt så är det en matchserie. Först till 4. Och ja, man vinner inte på tur i 4 matcher liksom. Så jag tycker ändå att jag har varit bättre än Örebro genom hela serien. Men nu ska vi se här. Tredje perioden nu då. Ska Örebro vända? Jag tror inte det. Jag tror inte det. Men man vet ju aldrig. Men det känns som att vi har det här. Ja, det känns som att spiken satte kistan, eller vad man säger. Det känns som att det är klart liksom. Men vi ska se, vi spelar på. Vi får väl göra till mål liksom, det vore kul. Upp här till Christensen. Nu ska vi se här. Den tar Albrandt. Här har Auburn skottlägger. Auburn skjuter och Christensen får den och skjuter till Sund. Vad snackar jag om? Passar till Sund. Nu ska vi se här. Oh, yes, vi får nästan den i alla fall. Vilken tackling av Oskar Sund. Vilken tackling. Oj, nu ska vi se här. Nu blir det lite farligt. Bra där. Ska han hålla nollan idag, Petsson Wenzel? Det kanske han gör. Borde kanske inte snacka för mycket om det, men aj. Nej, den går in. Ja. Vilken video har du gjort som du är mest nöjd med under Lining Gaming? Det är en svår fråga, men jag skulle vilja säga att Smash Bros, eller alltså min 1000 prenumeranter special, den är jag väldigt nöjd med. Det var ju när jag och mina 3 kusiner spelade Smash Bros. Alla Smash Bros spelade då, och så gjorde vi en turnering på det typ, kan man säga. Så den är jag ganska nöjd med. Nej, ska vi line en game med Max? Ja, det var lite synd att jag släppte in här nu. Men kommer du göra livestream på Nintendo Switch? Du har aldrig gjort en livestream på Nintendo Switch yet. Jo, men det har jag. Det var ett tag sedan bara liksom. Jag har kört mycket NHL nu på sistone. Men det har jag gjort, och jag kommer göra det i framtiden. Nu ska vi se. Oj. Tedenby ger den till Britén till slut. Yes, vi sparkar undan den till Persson. Där var ingen. Ja, så kan det gå. Ja, nu ska vi se. Vi får inte släppa till för mycket nu. För jag menar, nu har de fått ett mål. Nu kommer de spela bättre förmodligen. Och det gäller att vi kan också spela bättre då liksom. Så vi kan hålla igen här. Men nu ska vi se. Örnerud. Ger den här kanske. Nej, han får tillbaka sig själv. Örnerud skjuter. Vad nära det. Vad nära Örnerud igen. Här har vi Auburn kanske som skjuter. På tecken spelare. Oj, vi får den på mål i alla fall. Ja, trevligt. Vi spelar bra tycker jag nog. Nu kommer Olsson.
Jonsson. Yes, vi vinner den. Nu ska vi se. Nej, det var folk där. Annars hade det kunnat bli friläge där för Tedenby. Och då kan Gundan, kan jag säga. Oj, nu ska vi se. Nu kommer de här. Aj, aj. Bort med pucken. Bort med en bra Törnberg nu. Nu ska vi se här. Han har en ganska stor yta att gå på. Törnberg skjuter i ribban. Eller i stolpen kanske det var. Oj, oj, oj. Och Burn nu. Berglund skjuter också. Ja, nära. Kan vi vinna pucken igen? Nej, det gör vi nog inte. Shit vad ni skriver nu. Jag hinner inte läsa just nu. Jag får läsa i någon paus eller sådär. Oj, vilken tackling. Yes, då ska vi se. Oj, bra där av Berglund. Nej, vi förlorar pucken där. Kom igen, vinn tillbaka då. Nej. Bra. Nu ska vi se. Nu kan det bli gund. Oj, nu kan Alebrandt få friläge, eller? Nej, han är inte tillräckligt snabb. Det var ganska svårt att hinna kapp där. Men nu ska vi se. Och Burn. Upp här till Oskarsund. Här är vi Kristensen. Där uppe kan... Nej, där har vi Kampoli, okej. Okay. Albrandt. Tillbaka till Kristensen här. Tillbaka till Kampoli kanske. Nej, det blev inte som jag ville där riktigt. Okej, nu ska vi se. Nu är 3 minuter kvar av tredje perioden. Snart är det slut. 2 minuter kvar nu typ. Ska de göra mål nu, Örebro? Jag hoppas inte det. Nej, bra, okej. Okay. Kristensen nu. Upp här till Albrandt. Någon minut kvar nu bara. Kom igen. Ska vi ha mål nu kanske? Albrandt. Tent till Oskarsund så skjuter mål. Så. Oj. 4-1. Och där är ändå matchen avgjord tror jag. Där är matchen avgjord. Riktigt skönt faktiskt. Riktigt skönt. Nu ska vi se. Max skriver. Just det. Vet du när man fixar sin styrspak för... vet du hur man fixar sin styrspak? För att min rörelse av sig själv när jag står still. Jag vet inte vad jag ska göra. Jag antar att du menar på Switch då. För de har haft lite problem med det. Nintendo alltså, de har inte gjort det så bra antar jag på Joy-Consen. Men jag vet faktiskt inte vad man ska göra det. Maila Nintendo är mitt tips. För ibland kan de typ fixa det gratis åt dig så om man skickar in dem då. Men nu ska vi se här. Har vi chans att göra till mål nu kanske? Tedenby. Britén. Tedenby igen. Skjuter i mål. Oj! 5-1. Samma resultat som förra matchen. Vad är det här alltså? Vad är det här? Ja, det är fint. Jag har sett dina videos på Bigfoot. Gillar du det här spelet under Linen Gaming? Ja, men jag tycker det är kul. Det är ett kul spel liksom. General Grievous skriver yo, tjena. Och ja, det är mycket ja och hejarop och så här. Yeah, tjoho skriver Max och så här. Så det är skönt. Jag tror det blir seger nu alltså. Jag har svårt att tro att Örebro kan göra 4 mål på 40 sekunder, men... You never know, så att säga. Men ja, det känns inte som att de kommer göra det. Däremot så kanske vi kan göra till. Det vore ju inte helt tråkigt, eller det vore ju inte helt fel. Nu ska vi se här. Melin. Aj, jo, den kanske funkar ändå, kanske. Oh, bra där av Törnberg. Nej, vad gör jag? Ja, icing. Yes. Det har hänt också med mig, skriver Elias. Ja. Örebro, skriver Lineman Gaming. Ja. Tedenby, väldigt bra den här matchen har varit. Ja, ett mål där gjorde han. Så gjorde han väl ett till sen lite efter det. Eller ganska långt efter det. Uppe i krysset där. Ja, han har ju... Det var en bra match för Tedenby. Ser ju han den också. Just, han har ju ett hattrick. Just det. Det är väldigt bra. Ja, trevligt. Då vinner vi teckningen nu. Nej, det gör vi inte alls. Oh, de får ett skott på mål i alla fall. Då Per kanske kommer igen nu. Har de tagit ut målvakten igen eller? Jag tror kanske det. Jag menar, de har inget att förlora just nu. Så. Hur kan du så mycket om hockey under Lining Gaming? Ja du, jag kollar mycket på hockey och jag gillar att spela NHL-spel och sådär. Så. Det är väl därför. Det är inget coolt om hockey. Vänta va? Jaha, General Grievous spammade bara lite ord. Ja. I den här funktionen på iPhone då antar jag. Det kanske finns på andra telefoner också. Men man kan ju bara trycka. Så blir det bara random mode typ så här. Lite kul. Ja, 10 sekunder kvar. Efter det är vi final. Vi ska se. Kom igen. Släpper till ett skott där. Aj. Ja, det var nära där att han fick släppa in ett till mål. Men det gjorde han inte. Sund kan skjuta. Ja, det är klart. Det är klart hörni. Vi är i final. Vi är i SM-final. Ja, otroligt härligt är det. Alla spelarna åker ut i båset och det är fest just nu. Vi har ju vunnit silver kan man säga. Vi kommer komma tvåa garanterat i detta slutspelet.
Så det är ju skitskönt. Yay, skriver Max. Ja, men det är yay. Det är skönt. Nu skakar de hand här. Det är lite intressant. De, alltså, efter, i slutspelet så brukar de inte skaka hand förrän den sista matchen när något av lagen är utslagna liksom. För att kampen är ju inte riktigt över förrän då liksom. Så det är lite intressant. Ja, 5-1 vinner vi matchen med i alla fall. Och ja, det är dags för final nästa vecka. Vi ska se vilka det vi möter. Det stod ju 3-2 till Växjö mot Linköping innan den här matchen. Men det kan ju ändrats. Yay, skriver General Grievous. Woo, du vann, skriver Lagnen. Ja, det gjorde jag. Men nu har jag inte det gråa längre. Jag har neonblå och neonröd, skriver Elias. Okej, okay, nice. Jag har både grå och neonblå och neonröd. Men ja, nu ska vi se hur det går för Växjö och Linköping. Vi skippar fram en dag i taget, tycker jag. Chris Abbott är tillbaka, trevligt. Jag fixar det senare, efter matchen. Nice. Nu ska vi se, nu var den slutspelsrunda över. Vad vill du göra? Jag vill fortsätta. Och det är Växjö Lakers vi ska möta, alltså. Det är Växjö Lakers. De vinner över Linköping då, antar jag. Med, ja, det kan vi nog inte se vad de vinner med, men... ja, de vinner i alla fall. Så i nästa avsnitt, eller nästa livestream... så ska vi möta Växjö Lakers. Det blir Smålands derby alltså. Det blir ju riktigt kul. Så vi ska möta Växjö Lakers i finalen då. Final 1. Och det är ju på hemmaplan. Så det är ju riktigt nice. Men ja, tack så mycket för att ni kollade på den här livestreamen. Om ni gillar den så får ni gärna ge den en like. Så ses vi nästa livestream eller video. Så ja, hej då!